den unge Adolf Hitler hade lyckats komma in på den utbildning han sökte till på Konstakademin, hade han kan hända hyllats som en uppburen artist och fått slippa att bli ihågkommen som avskum och nazist. Ifall isen hade brustit och Carl Gustav gått i kvav med den övriga armén och djupt i bälten fått sin grav, hade vi kan hända börjat dagen med en lille en, pratat danska och på födelsedagen hyllat dronningen. Om Pilatus vänt sitt dövöra mot folkets dumma tjut, hängt upp stråtrövaren Barabbas på korset utan prut, hade Jesus nog varit bortglömd, en förvirrad mans person med ett följe som drog runt och påstod att han var Guds son.